livet är. När du tänker på hur lång döden är. Va? Livet blir väldigt fjuttigt på något vis, man tänker så. Så att det här jobbet skapar ju mycket tankar som tar en till här och nu hela tiden. Man konfronteras med döden, vilket gör att man konfronterar sitt eget liv. Det här är jag brukar ju säga det här är det enda yrket egentligen eller en av de få kanske då, där det stämmer den enes död, den andres bröd, om man så säger. Va? Men det är ju så att alla människor dör. Och som det ser ut i samhället idag så tar man inte hand om sina nära och kära när de har dött. Så ja, det är självklart att profitera på det. Det är ett jobb som vilket som helst. Alltså om någon hade sagt till mig år 2000. Om 2 år kommer du vara begravningsentreprenör. Nej. Det hade jag inte förstått riktigt. Om man försöker ta fram något som man har tänkt tidigare, då är det ju den här månglaren som vill verkligen sälja till människor i utsatta situationer. Är inte mamma värd mer än så? Ska vi inte ha en liten dyrare kista här kanske? Ska vi ha den här i ek eller körsbär? Det var ju ändå din mamma. Och är man då en lismande padda så kan man utnyttja den situationen till 100%. Men i och med att man har tagit sig in i branschen så har man ju upptäckt att det är ju faktiskt vanliga människor som är begravningsentreprenörer. Det är ju det. Jag får så mycket tillbaka i det här jobbet. Liksom. Jag jobbar med människor som behöver hjälp med en specifik sak, en begravning. Men samtidigt så möter jag människor som befinner sig i ett väldigt speciellt tillstånd, själsligen. De gråter, de skrattar, vi skrattar, jag känner sorg, delaktighet med min empati så att säga. Och det är hela tiden känslor som kommer och det är väldigt skönt att uppleva känslor. Och det är väl det här som gör att det blir så intressant att jobba med det här. Att man får så mycket av människorna hela tiden. Vi är samlade här i Sankt Ingens kapell idag för att ta avsked. Den var fin den där. Den ska entreprenören, ja den var bra den där. Likbil, du var jätteglad. Vad heter han? Robban Broberg. Han som sjunger om likbilen. Ja. Min bil är inte lik din bil, min bil är en likbil. Ja. Eftersom ingen förmodligen har trott på att jag är begravningsentreprenör så måste jag åtminstone bevisa att jag har en begravningsbil. Kanske liksom ni tror att det finns någonstans. Och jag var nästan tänkte åka med den hit för att leverera tårtorna. Det kanske var lite för mycket där. Men samtidigt då så vill jag bara önska en god jul och säga att det är himla trevligt att jobba på det här bygget. Trevligt folk överallt och
Det är ju tack vare det här bygget som jag överlever överhuvudtaget. För det är här jag får in min lön just nu. Det tar ju lång tid att bygga upp en begravningsbyrå. Jag har inte så många uppdrag varje månad. Men jag har tänkt att jag ska härda ut i 5 år totalt. Jag tror att det kommer ta 5 år totalt innan jag kan leva på det. Och då måste ni klara er utan mig på bygget. Det vet inte jag hur det kommer att gå. Jag håller på att klippa av ett finger. Jävlar. En bra start på år 2007, men över sommaren då blev det väldigt tyst. För det andra halvåret här har det gått väldigt långsamt vad det gäller telefonsamtal för nya uppdrag. Men då var det så att en kollega till mig då, eller kamrat kan man säga, som var och hjälpte oss inom begravningsbranschen tidigare när jag var anställd, som har en saneringsfirma. Han river ventilation, han rensar ventilation, sanerar klotter, allt möjligt. Han blev ensam, han hade en kollega han hade jobbat med, men de gick isär och då behövde han min hjälp. Så helt plötsligt hade jag hur mycket jobb som helst i en helt annan bransch. Måste lägga ner vadå? Det är begravningsledning. Det går inte att hålla på. Ja, men alltså mitt uppdrag är att ge Västerås en professionell begravningsbyrå. Jag har dem inte. 7 stycken. Nej. Jo. Det. Du tror du ska vinna på ditt pipskägg. Men vadå? Det finns fler som har pipskägg. Du, så småningom så blir det bra. Tror du det? Ja, jag tror det. Annars skulle jag inte satsa på det här. Har du satsat rätt då? Ja, om 5 år ska jag svara på det. Nej, om 3 år till. Du ska leva här och nu, inte om 5 år. Du vet ju kanske inte lever. Ja, men det är därför jag jobbar med dig. Det är här och nu det. Bara för att ha råd att äta. Ja, egentligen så jobbar jag med dig för att jag tycker det är så himla kul. Egentligen ska jag inte ha något betalt. Men du propsar ju på det hela tiden. Så Jag ska ha, jag väntar på det länge. Passion och passion. Alltså, Ja, vad är drivkraften egentligen? drivkraften är ju att jag har upptäckt att jag är väldigt duktig på att ta hand om människor som befinner sig i den situationen. Människor som har förlorat en nära anhörig. Jobba med döden. Alltså egentligen så, jag jobbar ju med levande människor. Det är det jag gör. Och sen ingår ju döden som en naturlig del av det arbetet. För att människorna ska behöva min kunskap så måste någon dö. Så är det. Inte först då vill de ha min hjälp. Och då är det ju hjälpen för de levande som jag framförallt finns till för. Hjälpen för de levande. Det är meningen med livet. Om vi kan få som vi har sagt, får vi täckning 8 timmar om dagen bägge två så är det väl bra. Sen vad vi gör är inte så stora. Jo, jag vill ju jag vill vara begravningsentreprenör. Det är mitt mål. Men så ser det ju inte ut nu. Nej. Nej. Och då Det här ser inte ut ser som inte alls ut så. Nej. Om vi säger så här, man kan vända på det. Skulle Kenneth blomma ut och bli riktigt stor, alltså få så pass mycket uppdrag som vi säger att han har än vad han nu behöver ha, så skulle jag kunna tänka mig att lägga ner mitt istället. Det vore det absolut bästa. Och ju bli begravningsentreprenör på heltid. Så. Tar du emot den där? Okej. Så då. Det är bara på. Så.
är en speciell atmosfär där uppe i förhållande till vad som inte finns någon annanstans. Det är ju inte bara en död kropp, utan det är ju faktiskt fortfarande en person. Den befinner sig i en helt annan dimension. Personen är död. Och inför döden har vi vördnad, så är det. Det var ju väldigt speciellt när jag tog hand om min egen mor. Var det. Där hade man ju också andra dimensioner till den avlidne. Dels vördnaden inför döden, men sen var det faktiskt min mor. Så jag hade ju kärleken till min mor också och hela historien bakom människan som ligger framför mig. Vi har en historia, ett helt liv tillsammans har vi haft. Det var ju väldigt speciellt. Och få förunnat skulle jag vilja påstå. Men eftersom jag var inne i den här branschen så tänkte jag nu, det här fixar jag själv, det här ska jag lösa. Det är min morsa faktiskt, hon har fött mig. Jag har kommit ur hennes sköte, hon har funnits med hela mitt liv, så henne ska jag ta hand om det sista jag gör. Så jag tvättade min mamma och gjorde henne fin och satt på kläder och satt in löständerna och satt på henne peruken också. Hon hade peruk så hon blev så fin så. Och min pappa och brorsa och barnbarn hade ju sett henne när hon var sjuk. Hon såg ju inte kul ut alltså. Hon hade fått stroke så hon låg och dreglade och det var ju, såg ju liksom verkligen sjukhusaktigt ut allting och så. Men nu var hon jättefin och såg ut som hon låg och sov. Det var en man där jag begravde hans maka som kom med en text till mig som skulle stå med. Och då stod det en vers här. Aldrig har du varit så långt borta och ändå så nära. Det bekräftar ju verkligen här och nu. När någon dör, då blir det verkligen här och nu med sina tankar och sin relation till den här människan som inte finns längre.